Idag har jag bjudit in mina följare till ett hemsökt hus i Minecraft. Hälften av oss kommer bli till spöken och ska gömma oss. Och resten kommer bli till magiska spökjägare som ska fånga in alla spöken och slänga dem i soptunnor. Vi är igång och jag är på spöklaget. Vi ska se här. Där har vi mitt lag, det orange laget. Och som ni ser här så har vi alltså 3 stycken common ghosts och 1 epic ghost. Och vi måste gömma dem här nu innan alla mages kommer. Så jag antar att vi borde gömma en här på däkten, vi gömmer en där. Sen vill jag gärna dra in i huset, tänker jag. För att jag måste också gömma mig själv senare. För att det här är alltså som kröjamma. Så vi måste vara riktigt, riktigt snabba här. Om 30 sekunder kommer de. Åh, herregud. Tar jag med ett spöke där. Okej, mitt epic spöke sparar jag lite grann här. För att det är liksom värdefullt. Och hittar de det, ja då är det inte bra, hörni. Men här, där gömmer vi den. 15 sekunder kvar. Oj, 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 då ska vi skynda oss här. Här på vinden, här på vinden. Vi gömmer epic spöket där. Okej. Och nu kommer häxorna när känns nu. Nu gäller det alltså att vi undviker att bli hittade i princip. Det är liksom det som är grejen här. Och ni kommer se att häxorna, det är de som liksom springer runt där nere. Oh, där har vi en! Där har vi en liten magiker som springer runt. Och vi har också ett spöke som följer efter magiken. Vänta, spöket! Nu ska jag jobba dig. Det är 2 spöken ute på patrull där nere. Oh, och där är de som går upp alla spöken där. Common ghosts blir tagna. Jag tror att jag har valt en väldigt bra plats här. För att nu är jag liksom väldigt gömd här på taket. Kan man dra ännu högre upp? För att det ser ut som att man kan göra så här. Ah! Kolla! Nu är vi liksom mitt här på taket. Oh, det här är perfekta gömställe. Det är ljusen helt enkelt vi vill undvika. För att det är alltså så att när man är i ljuset, då syns man bättre. Oj, där har vi ett spöke. Hej spöket! Någon hade gömt mitt i ljuset, så det kanske inte är det bästa gömstället, men ja, det är bra. Där har vi en magiker. Alltså det är livsfarligt att vara här omkring, för att det är lampor längs hela vägarna. Så att det gäller typ att man är i huset eller typ bort i skogen eller något. Och nej, första spöket är fångat, Jack! Och det är 2 andra som också har blivit fångade. Fast de är inte tagna ännu. Alltså man måste ta sig till en soptunna först. Så vi får se hur det går. Jag har en idé, skulle vi kunna göra så här? Oh, vänta, såg jag precis. Oj, det är tillbaka. Hej! Gud vad rätt det blev. Jag tror att det var liksom en häxa eller en magiker här uppe. Men det är bara du. Hur går det för dig? Vi är båda spöken. Jag har en idé. Jag tänker att, kan vi toppa ner typ så här? Åh, ser du min plan? Exakt, exakt. Okej, okay, häng med här. Häng med. Kolla. För nu kan vi kika in här. Och så kan vi liksom hålla koll på alla magiker som är här nere. Alltså det här är perfekta gömstället egentligen. Åh, oh, oh nej! Oh, oh, kolla, jag syns jättemycket för att jag är i ljuset nu. Ja, vi måste upp igen, fort som 17. Okej, okay, vi måste här. Oh, så länge vi är i mörkret kan de inte se oss förrän de kommer nära liksom. Åh nej. Det var en magiker som sprang förbi där, rakt framför mig. Där är andra spöket igen. Hör du, vänta på mig. Nej, du ser mig inte, Spring. Här, okej. Okay. Nej. Snälla. Nej. Hörrni, jag ligger illa till. Jag har 3 stycken magiker efter mig. Nej. Så nu är jag alltså fångad i deras spökdomsugare, för de är spökjägare. Och hittar den här stubben en papperskorg innan jag blir frisläppt, då är jag ute och leken. Alltså då är det kört för mig. 5 sekunder kvar, hörrni, och de har inte hittat en papperskorg. Jag vet inte vad det innebär, men round switch, där är rundan över. Så nu är målet alltså att hitta alla spöken som söker igenom alla mörka vrår och sånt. Jag tänker att jag drar direkt mot spökhuset. Logiskt sett så borde ju folk ha stuckit in dit och gömt sig, för att jag menar det är fyllt med gömställen här inne. Så jag tänker att jag drar in här på direkten och börjar söka mig runt här i mörkret. Hallå. Oh, vänta, det är en källare här. Oh. Men inga spöken. Okej, vi drar upp igen. Jag tror att vinden är typ det stället man helst hade gömt sig på. För att jag menar, det är långt borta från alla spons. Och det är också mörkt och gömt liksom. Så ifall jag kan hitta något spöke så borde det vara här omkring, tänker jag. Spökena, hallå. Det är inga som är här. Okej, det var ingen som ville gömma sig det jag gömde mig. Så jag antar att vi borde gå ut och leta i naturen då. Två personer blev precis tagna och slängde i soptunnan. Okej, de andra magikerna, de är sjukt snabba. Jag har inte ens hittat en enda, alltså jag har inte hittat vanliga spöken heller. För det finns ju normala, det finns epic och sen finns det spelare. Det är 3 kategorier av spöken liksom. Oh, där har de en kista. Ej, vi fick en squid. Jag vet inte riktigt vad det där gjorde. Men all right. Där har vi ett spöke, vänta, magiker, det är ett spöke här. Oh, ta dem. Här, okej, nu ska vi se, nu är jag på jakten här. Jag skjuter en squid mot dig. Så, och sen, sådär. Ja, okej.
jag har fångat in ett spöke, då behöver jag en soptunna snabbt av för att göra oss av med spöket innan det släpps fritt liksom. Oj, 3 stycken blir tagna precis. Det här går ju riktigt bra hörni. Men vart har vi soptunnorna? För att nu börjar timern gå ner här och jag måste skynda mig innan spöket hinner ut igen. Jag vet inte att det skulle vara så svårt att hitta soptunnor. Oj. Men gud, det spökar här inne. Fy vad otäckt. Okej. Och där. Sådär. Ja! Och det var samma person som fångade mig som jag fångade nu, så att jag fick liksom hämnd. Just nu är det 10 spöken kvar hörni, så det gäller att vi skyndar oss nu. Jag vill gärna hitta en till, minst liksom. Men det är väldigt tomt här på slottet. Oh, vänta, där har vi en! Ja! Epic spöke! Det där var inte en spelare, men det var i alla fall ett poäng. Eller fler poäng förresten. Soptunnan, det var här borta va? Där. Sådär, 3 poäng! Jag hoppas att vi vinner här, vi har 16 poäng just nu, så jag menar... Vi är ganska bra då. Kom fram, vart ni än är. Åh, 10 sekunder. Åh, nej. Åh, jag tänkte att det var fler spöken. Men sådär. Pumpkins vann med 66 poäng till 34. Det är dags. Vi har blivit spöke en gång. Och nu ska vi alltså börja med att gömma våra. Jag tänker att vi gör så här. Vi går till änden liksom här av banan. Och så gömmer vi liksom... ett kommer spöke typ där. Egentligen borde man gömma ett typ mitt här på vägen. För jag tänker att det är ändå inte så ofta man springer runt och kollar. Alltså det är ju hörn man kollar mest egentligen. Oj då, 15 sekunder kvar. Jag hinner knappt gömma saker här. Oj, det är 3 på rad där. Det är ju ingen bra idé. Ett spöke där. Och så ett spöke där. Åh nej, jag har inte ens hunnit gömma mig själv nu. Det här var inte så bra. Så mitt mål nu är att ta mig tillbaka in i spökhuset. För att är här ute känns det som att jag är i ett riskområde nästan. Men jag kan inte gå nära heller för att ni ser, det är lampor där uppe. Och går jag nära lamporna då syns jag ännu mer liksom. Så det är absolut inte någon bra idé överhuvudtaget. Men vi kanske kan ta oss in här. Är kusten klar? Hallå? Okej, vi drar in. Bra! Bra. Oj, okej, det är flera spöker här. Jag måste nästan upp på vinden, tror jag. Eller ska jag gömma mig på bottenvåningen, kanske? Oj, det är en magiker där. De har börjat komma in här i slottet. Åh, man kan inte komma ut genom fönstren, det är lite jobbigt. Det här kan man... Man kan se på hyllan. Men det här känns inte heller jättebra. Vi får helt enkelt försöka ta oss ner. Det här känns inte bra. Ner här. Okej, go. Och sen in i mörkret. Nej, inte ljuset. Ah! Snälla söta magiker. Snälla. Jag vill inte bli tagen. Snälla. Varför syns jag så bra? Snälla, du vill inte göra så här mot mig. Jag lovar. Jag är ett snällt spöke. Jag är ett jättesnällt spöke. Jag kommer undan. De är där borta och letar. Nej. Jag försökte springa upp mot slottet och så bara... Så sög de upp mig liksom. Nej, jag blev disposed. Åh. Jag blev tagen. Attans. Oj. Okej, och i den här rundan så är alla mot mig. Så att... Herregud. Vi kommer där känns alltså ha alla de här personerna efter oss. Och jag måste gömma alla mina spöken och mig själv på egen hand. Först och främst så ska vi såklart ta och gömma våra spöken. Och jag tänker att vi gömmer dem här på taket liksom. Jag tror att det här verkligen är ett bra ställe. För att det är inte många som går upp hit på dräkten liksom. Så jag tror att sådär har vi nu gömt dem väldigt bra. Och där kommer de. Åh nej. Det är 14 stycken magiker och så är det bara jag. Det här känns livsfarligt. Alltså det är så många. Det känns som att det är minfält under mig liksom. Jag vet inte hur jag ska göra riktigt. Så fort jag liksom kommer in i något ljus, då syns jag i några sekunder verkar det som. För att det är som att ljuset håller liksom. Eller en synlighet håller i några sekunder. Och det är liksom inte någon vidare. Men om ni kollar där. Där har vi en grind. Så det är liksom en sån jag vill ta mig till med själarna. Men jag behöver fler själar först. Och jag ser tyvärr inte en enda. Men magiker, det ser jag gott om. Alltså de är överallt. De springer runt med sina lampor och söker igenom. Oj, det är en där. Oh. Okej, vi gör så här. Vi hoppar ner här så länge. Så. Nej, nu syns jag. Jag vet inte om den här personen såg mig precis, men jag kanske råkar revila mig själv lite grann. Fy, det är så otäckt att springa här när man ser häxorna precis utanför. Det här är inte alls en bra plats att vara på, men jag vill ta mig... Oj, nej, nu gick jag in i ljuset. Jag vill ta mig ut liksom på kanten. Åh nej, nu syns jag jättemycket. Åh nej, de har hittat mig. Snälla. Åh nej, jag är körd. Nej! De slurpar upp mig som en liten snigel, lite race. Hörrni, jag tror att det är kört. Det är bara jag kvar. Nej, de hittar alla mina spöken. Nej. Och så fort Traxxon hittar soptunnan, då är det ute med mig. Nej. Ja.
De lyckades extremt bra där. Alltså de tog mig på direkten. Nu ska jag alltså ut här på egen hand och fånga spöken. Det som är bra för mig dock är att nu kommer jag ju se alla spöken mycket, mycket enklare. För att det är spöken överallt i princip. Så jag hoppas att det ska gå bättre den här rundan. Jag menar, jag har så många spöken att fånga in, så jag kommer få många poäng i alla fall. Kolla, 3 spöken har jag redan hittat. Ner i soptunnan med dem. Alltså, jag har fullt i väskan. Jag ska fånga in dig alldeles strax. Jag ska bara slänga ut dem här först. Så, nu så. Nu ska jag fånga in dig. Ja. Och sådär. Där har vi spelare. Vänta lite. Du skulle inte ha sprungit in i ljuset. Det är 2 spelare här. Vänta på mig. Där har vi dig. Ja, jag ser dig. Och nu så har jag dig. Yes. Jag har ju liksom bara hunnit städa upp här på gården. Så att jag har inte ens hunnit kolla in i huset ännu. Här har vi en kista. Okej, nu ska vi se. Så, ghost detector. Oh, jag har bara 30 sekunder på mig. Vänta, här har vi spöken. Yes, okej, jag tror jag fångar in det. Här. Släng. Ja, jag fick en person i alla fall. Är det några? Där har vi en spelare. Hej på dig. Ja, okej. Fort. Soptunnan, jag har 10 sekunder på mig. 5, 4, 3, 2, 1, yes! Jag förlorade stort. De fick 78 poäng, jag fick 56. Men vet ni vad? Jag är nöjd ändå. Det där var en extremt intensiv runda. Så där går alltså spökjakt till här i Minecraft. När vi ska följa det. Tusen tack för att du kollade. Jag hoppas att ni tyckte om dagens video. Glöm inte att lämna en like till det här för om du är det. Så att prenumerera på min kanal och också på ringklockan.